Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. Här kommer ännu ett extra avsnitt på kanalen som inte ingår i serien. Anledningen är den kommande årsdagen av mordet. Ni vet, den tiden när traditionell media normalt brukar uppmärksamma fallet. Ofta genom att kombinera tidpunkten med något nytt villospår i den ständigt pågående, mörkläggande desinformationskampanjen. Det är också tiden när den sista kämpande mörkläggningen ska fokusera på sina hjärntvättningsevenemang, som konferensen och vandringen. För att ännu en gång öppna ögonen för alla för hur Palmeskenutredningen och efterföljande kampanj har bedrivit stora delar av mörkläggningen, så är det viktigt att tydliggöra vad som faktiskt sker. Därför blir detta en extra uppmaning att lyfta fram vad som pågår så andra kan förstå och vara kritiska till vad som presenteras. Med tanke på de 2 kommande aktiviteterna som stundar, en konferens och en Palmevandring, så kan man med vittnespsykologisk kunskap även tillämpa den på märkligheterna som kretsar kring dessa händelser och vad ni som deltar bör vara medvetna om och mycket kritiska till. Som vanligt handlar det om att verkligen fundera på vad som inte sägs i dessa sammanhang. Mycket av det som avslöjats på denna kanal under drygt 1 år är en mycket bra början. Fundera på vilka som är inblandade och som hellre väljer att peka ut en kämpande, oavlönad youtuber som tjuv och kriminell och hota om att stänga ner kanalen, polisanmäla, utan att ens bemöta den sakliga kritik som framkommit i videos på kanalen. Fundera på varför konferensens gästtalare, ännu en gång om en ensam gärningsman, får sådant PR-jippo lanserat synkront på flera YouTube-kanaler. Är det inte väldigt avslöjande? När det, förhoppningsvis, sista upparbetade halmstrået kring Christer A som gärningsman ska bli någon hemmasnickrad film under 2024. Någon kan ju gärna förklara vad Christer A skulle ha pratat med paret Palme om vid reklampelaren utanför Dekorima. Kan någon förklara varför Lisbeth pekar ut Christer Pettersson för Christer A's skull? Det är så dumt, så klockorna på SAB stannar. Har inte kunskapen om hur mörkläggningen fungerat ens landat hos alla än, efter den folkbildningskampanj som vi bedrivit i flera år i olika forum? Är det verkligen så svårt att förstå vilka som fortfarande kämpar mot alla sakliga och konkreta belägg som presenterats på denna kanal? Där allt följer en röd tråd, delar av ett sammanhang, en helhet som förklarar det mesta av det märkliga som hänt kring skenutredningen och mörkläggningen. Där det under så lång tid redovisats så många nya avslöjanden som du aldrig hört förut, men som det aldrig backas ifrån.
Det är fortfarande samma viktiga centrala skeenden och omständigheter som förklarar så mycket. Jämför gärna det med andra kanaler där det antingen bara körsbärsplockas, det som behövs för att vilseledas, eller skruvas fram oljud som ingen tolkar, det som ljudförvrängaren skruvar fram, förrän ljudförvrängaren säger vad han vill att det ska låta som. Allt konkret bevisat i det som vittnet Jeppsson skulle ha sagt om Engström när han sprang upp för trapporna. Att det nu ska handla om flera olika scenarier vittnar bara om en helt verklighetsfrånvänd uppfattning grundad i en stor okunskap och vilsenhet. Det är verkligen bara sorgligt att även efter så lång tid fylla på kategorin med sjuka teorier bakom Palmemordet. Utmana även dina egna desperata tankar om stöd för ett teatermord, om du har det. Det finns absolut ingen rimlighet i allt detta, om man bara får en helt rimlig förklaring om varför vi faktiskt har en nu 38-årig mörkläggning via en 34-årig skenutredning. Det finns inga olika scenarion. Den som hävdar att 2 olika händelseförlopp har skett samtidigt har stora utmaningar med att befinna sig i en verklighet, vilket är förståeligt efter en så vilsen lång tid i utredningsmaterialet. Vi vet ju alla vad som hände med andra privatspanare som gick vilse. Som inte hade rätt kunskap från början att bygga på, trots att de hade ett beundransvärt engagemang, vilket vi ska vara mycket tacksamma för idag, när vi i alla fall kan använda deras bidragande, framgrävda viktiga detaljer. Så den stora uppmaningen även detta år blir att samla in så mycket information som vi kan för att använda framöver, när vi ska syna alla mörkläggare i sömmarna. Denna informationsinhämtning kan alla bidra med. Går man på konferensen eller vandringen, är det bara att dokumentera i någon form vilka som är där, vad de heter, vad de säger. Spela in videos, ta bilder på deltagare eller namnbrickor. Spela in ljudet från talarna, skriv ner vad de säger. Det finns inga som kan hindra dig från att dokumentera sammanhang du själv ingår i. Det finns ingen som kan hindra dig att dokumentera på offentliga platser eller i sammanhang där du betalat för att få vara. Om någon ifrågasätter vad du gör, är det bara att utmana. Vad är problemet? Står inte personerna för vad de gör och säger? Varför vill de inte att deras påståenden och deltagande ska dokumenteras? Har de något att dölja? Varför ska inte upplevda erfarenheter och påstående dokumenteras, för att sedan kunna användas i brottsutredande, precis de som vi har nytta av när saker händer på våra gator, i vårt trasiga samhälle? Om inte annat så kanske du väcker okritiska personer till att faktiskt fundera över vilket sammanhang man faktiskt deltar i, något som en viss politisk företrädare nyligen hade otroligt svårt att motivera när han deltog på en konferens. Han blivit uppmanad att inte gå på av partiet, men sedan motiverar med att det handlade om hans mamma och att det bara var en bit dit. Då slipper du själv konfronteras med och försöka svamla bort något när du blir ifrågasatt för ditt okritiska deltagande. Samla så mycket som det går, oavsett vad du tror på eller inte. Det kan vara ett värdefullt underlag för att i alla fall i framtiden kunna få en förklaring till hur du själv tänkte och hur du blev övertygad om annat. Det är utvecklande, inte bara för dig själv, utan för ett samhälle som försöker syna och ta om hand om problemen vi har i samhället. Vilket inte gjorts på mycket länge. Och för er som verkligen har möjlighet att ställa mörkläggare mot väggen eller är intresserad av att ta reda på vilken sida de befinner sig. Så kommer här ännu en lathund om frågor som avslöjar agendan. Den är såklart utökad med nya frågor som rör avslöjanden sedan sist. Det är då fokus flyttas till verkligt relevanta saker, istället för det som mörkläggarna gärna vill svamla vidare om. Fråga detta år om Boris Erssons resa till Sydafrika, när han bara nyfiket frågade runt. Fråga om någon vet hur det gick för Rian Stander, som hade så viktiga kopierade dokument gömda, på hur mycket den iskalla slaktaren fick för avrättningen på vår statsminister Olof Palme. Fråga varför Boris eller Rian skulle ljuga. Verkar Boris trovärdig i sitt dokumentärfilmande?
Fråga om någon vet vad de svenska högerorienterade poliserna egentligen gjorde i Sydafrika på sina resor innan mordet, när de utbildades och övade. Fråga om de tror att Craig var i Stockholm på mordnatten i IPAs lokaler, som 2 poliser har intygat. Varför skulle Craig bli politiker i Sydafrika efter mordet på Olof Palme när han varit superspion i årtionden? Fråga varför ett Säpo-anställt vittne pekat ut en specifik yrkesmördare i Säpos lokaler efter mordet. Vad gjorde han egentligen där? Han som Palmeskenutredningen bara köper, aldrig varit i Sverige. Fråga varför en yrkesmördare stämde 2 svenska kvällstidningen efter att de rapporterat om det som kommit fram nere i Sydafrika. Fråga om Theo och jämförelsen med skissen från biografen Grand. Fråga om Engström som förväxlat och flyende vittne och som hjälte när han stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan, så vi verkligen hade en möjlighet att reda ut den här soppan efter så många år. Jag tror ni börjar förstå poängen med de avslöjande frågorna, eller kanske främst de avslöjande svaren ni kommer få. Alla dessa uppgifter är nämligen konkreta och relevanta, och alla de som undviker eller försöker vifta bort dessa har du bildat dig en uppfattning om. Som en kritisk fundering kring vad som podden, konferensen, vandringen och andra mörkläggare absolut inte ens tagit upp sedan förra året, när jag försökte tipsa om frågeställningar som det borde snackas om, så slänger jag även med dessa här igen, bara för att alla ska förstå vad som fortfarande helt ignoreras. Varför är det ingen av dem som är där, som försvarar poliskommissarie Gösta Söderströms tider, som verkligen är de rätta? Varför har podden Palmemordets expert på tiderna helt ignorerat att vittnen Yvonne och Ahmed aldrig träffat några poliser med dragna vapen vid trappan och att Palmeskenutredningen, mycket fult, utnyttjade deras inofficiella relation för att mörklägga omständigheterna? Varför vill ingen där erkänna att Olof Palmes vän från Kreta är mycket lik vittnet Birgitta Wennerlings teckningar från biografen Grand? Varför yttrade en Säpo-chef att Olof blev skjuten som privatperson och inte en statsminister, vilket verkligen talar för att det var Olofs vän från Kreta paret mötte vid reklampelaren utanför Dekorima? Varför är det ingen där som ens bryr sig om att Mårten Palme själv erkänner i radion att han kan ändra sitt vittnesmål, bara baserat på om en polis tror sig vara säker på vem det är som är mördaren? Vad säger det om Mårtens trovärdighet och bidrag till utredningen under alla år? Varför har Mårten i senare utsagor helt slutat säga att han åkte förbi Västerlånggatan på vägen till sjukhuset, då han även lånade extra nyckeln av grannen? Varför tillverkade Palmeutredningen en taxichaufför på Kungsgatan som skulle ha stoppat poliskommissarie Gösta Söderström för att täcka upp för Stig Engströms lögner? Varför sa Hans Holmér att de redan visste att Stig hade stökat till det för dem i början? Varför kan åklagaren Christer Peterssons kommande besked i åtalsfrågan, som han yttrade i samtalet med Veckans brott, aldrig handlat om en redan avliden person som Stig Engström? Varför är inte spaningsledaren Hans Melander enig med åklagaren på presskonferensen och hellre tror på Sydafrikaspåret? Precis det spår som hela Palmeutredningen sa att det handlade om några månader tidigare. Varför diskuteras inte längre alla tipsen från diplomater som tidigt kom in till Holmér och utredningen att Sydafrika låg bakom dådet? Varför har inga journalister använt sig av personer med vittnespsykologisk kunskap för att analysera materialet från Palmeutredningen tidigare? Känner ni att ni fått svar på allt detta från andra håll än denna kanal? Välkommen till en engagerad och konkret ljusläggning av Palmemordet. Äntligen! För er andra, som klokt inte väljer att delta i hjärntvättningsevenemang, handlar det om att samla så mycket information som möjligt om vad som sägs och skrivs i media. Ta reda på vilka personer det är som uttalar sig, vilka de företräder, vilken kanal eller vilket forum som låter dessa komma till tals. Allt kommer vi kunna analysera, värdera och bedöma framöver. Det här kan också alla göra.
Ni vet väl vad som händer politiskt just nu. Hur enkelt det är när det finns insamlat gammalt material för att avslöja politiska företrädares skamliga försök till att skriva om historien, om den svenska massinvandringen, och hur pinsamt det blir att se de gamla bilderna lyftas fram när lögnerna staplas på varandra. Det är alltså mycket värdefullt att samla in för att framöver kunna ställa personer och företrädare till svars för vad som verkligen har hänt, när vi kommer att skriva vår historia, den som bygger på en verklighet. I vissa fall kommer säkert mörkläggare gömma sig bakom ledarredaktionen eller alias. Försök att verkligen då ta reda på vilka som ligger bakom. Eller dokumentera vem den ansvarige utgivaren var vid tiden för publiceringen. Hoppas att alla börjar förstå vad för slags utredningsarbete som pågått samtidigt som själva detaljerna kring mordet och mörkläggningen har kartlagts. Det är som jag sagt så många gånger nu, det är via mörkläggarna som man har fått den hjälpen man behövt för att veta vad i materialet man ska gräva vidare i det uppenbara retoriska upplägg och undvikande. Förstår ni nu varför jag blir en kriminell, hotad och polisanmäld? Som en avslutning påminner jag även denna gång om vilka reaktioner jag har fått av många av dem som deltar på och omkring konferensen och mörkläggningen. Eftersom det är i reaktionerna bakomliggande motiv avslöjar sig. Vi tar bara en del av de kommentarer jag stött på tidigare för att sedan fylla på med vad som hänt sedan förra året. Något vi får fortsätta göra igen nästa år om mörkläggningen håller i sig. Din text uppvisar flera klassiska kännetecken för tron på konspirationer. Du verkar se intentioner och mönster som inte finns, tror på koordination av mängder av aktörer och du kräver bekräftelse från omgivningen. Sånt här tenderar att utökas när man känner sig ängslig eller maktlös. Tron på konspirationer är också starkt förknippad med brist på kontroll av sin livssituation eller förståelse av sin sociala och politiska miljö. Jag kan bara uppmana dig att kontakta din vårdgivare snarast och berätta om dina tankar och föreställningar. Du beter dig som en man djupt nedsjunken i vanföreställningar, missförstånd, projiceringar, nedlåtande och osakliga omdömen, och med det kan det därför vara bra att fokusera på något av dina sakpåståenden om mordplatsen. Du förstår uppenbarligen inte vittnespsykologi utan tror att alla vittnesmål är verklighet. Ditt dokument speglar inte alls någon kunskap kring vittnespsykologi. Du använder många andra och tredjehandskällor, men framförallt fullt av egna gissningar. Känns ogenomtänkt och ogenomarbetad där rubrikerna inte alls speglar vad du verkar vilja få fram i styckena. Ser flera faktafel där det inte alls överensstämmer med vad materialet ger. Vad gäller vittnespsykologi är det väl bra om du sätter dig in i det och kanske på så sätt får andra förklaringar än manipulation till varför uppgifter ser ut som de gör. Läs på lite om vittnespsykologi, ditt hånfulla miffo. Dina slutsatser är sjukliga. Försöka tala om att andra vittnen är oskyldiga och ibland anklagade efter din egna sjuka teori. Att du bara kan ta till dig ödmjuka kommentarer kanske säger mer om dig än om dina få läsare som orkat läsa några rader. Tyvärr är det din ödmjukhet och självinsikt som saknas. Du borde söka sanningen istället för en story utan förankring i vittnespsykologi. Men jag har förstått att du inte lyssnar på kritik, så kör på du på den inslagna linjen. Börja här och återkom när du har skaffat kunskap. Att du hävdar att Thomas Pettersson skulle fått i uppdrag att peka ut en syndabock är den mest bizarra konspirationsteorin jag hört den här veckan. Jag menar att dina tolkningar av vittnesförhör är upporsned. Du förstår uppenbarligen inte vad ordet konspirationsteori betyder, trots att jag definierat det för dig. Vi kan omöjligen ha en diskussion om vad som är en konspirationsteori när du inte förstår ordets innebörd. Anonyma troll. Men fortsätt du med ditt spekulerande även om du fäller krokben på dig själv. Ser du inte vilka konsekvenser dina påståenden innebär i avseendet hur konspirationen växer till det ofantliga?
Manipulation i den utsträckningen du tror dig se är inte sannolik alls. Du gör inte ens några kontroller själv. Här har du klart mer bevis på att något skulle vara manipulerat än fantasierna du kommer dragandes med kring allt annat. Radavstånd som diffar, vittnesutsagor som inte hänger ihop. Börja misstänkliggöra vittnen är riktigt fult. Men fortsätt du för all del med det du håller på med och gör dig en mer till pajas. Du läser uppgifter som fan läser Bibeln, kort sagt. Du och Hedberg. Borde du inte reflektera över varför du inte får någon intresse från andra? Ska du se gröna gubbar för alla dessa typer av differenser i förhör, ja då har du att göra. Du verkar rätt ny med att läsa spaningsuppslag och förhör. Du verkar också för ung för att ha erfarit aner också. Flertalet gånger får han antingen felaktiga uppgifter allt. Att han endast hör det han vill höra. Fortsätt gärna, men du bör vara öppen för att det är fiktion, annars lär du, som du redan fått, få mothugg av dem som har mer koll på faktauppgifterna än du. Förstår du inte själv hur dumt det låter? Förstår att du blir frustrerad när din historia kring GM inte går ihop, och då kommer istället en massa dravel som man lätt kan sortera in under skitsnack. Du har vridit och vänt på en hel del för att få din historia att gå ihop med tider och så vidare. Man måste fantisera väldigt vilt för att få AW till mordplatsen. Finns absolut inget som pekar på att han har befunnit sig där. Det här blir dock svårt att diskutera delar med dig PGA, ditt självförhärligande, och då du bara vill att andra ska lyssna på dig. Det tillsammans med att du döljer dig bakom ett alias gör dig inte till trovärdig på något plan. Vi såg just hur du inte läst materialet, vilket ditt fantasifulla dokument också visar. Men det är inget du förstår, vilket också visar sig. Dina stycken och rubriker i dokumentet håller samma låga nivå som tidigare, trots att du flyttat runt lite och gjort försök till att länka förhör. Cherrypicking är ett begrepp. Så är det 64-sidiga fantasialstret en ja-roman. Varenda stycke i ditt dokument är fyllt av spekulationer utan stöd i materialet. Jag menar verkligen varenda stycke. Det är inte seriöst någonstans. Om du granskat förhören är dokumentet än mer tragiskt. Det är snarare du som inte är intresserad av någon sanning. Enbart en roman och en smaskig historia. Och jo, jag började läsa ditt dokument men orkade inte speciellt långt. Det är för mycket fantasi och spekulation och verkar mer vara ett utkast till en roman, fiktion. Varför tror du responsen på din roman är så låg? För att du skrivit något bra, eller? Ett korthus med osäkra uppgifter som byggs på andra osäkra uppgifter och gissningar om vart annat rasar lätt. Hade det funnits en gnutta av hållbara argument i din långa ja-roman så hade saken varit annan, men det är tragiskt nog en massa med dravel och ohållbara påståenden. Har du några riktiga uppgifter till stöd för ditt utpekande? Nej. Folk måste sluta lyssna på vittnen. De absolut flesta vittnena är totalt värdelösa när det kommer till detaljerad information. För övrigt så förstår jag inte riktigt vad du får efter. Alla uttalar sig i media vad de tror. Ingen vet vad som hände. Om inte du vet det, vilket man ibland kan tro. Tänk ut en riktigt krystad teori om Palmemordet och minst 10 pers backar upp den. Måste ju tänka utanför boxen, vet du. Nej, jag tror inte psykologer och annan icke-vetenskap har inte i domstolar och rättsapparaten att göra. Tror du verkligen att Holgersson kan sitta 2 år efter mordet och hemma på kammare och kan avgöra vad LP, som är i närkontakt med mördaren, ser eller inte ser? Personen är polisanmäld under sitt riktiga namn och Google har gett mig ett muntligt löfte om att stänga ner personens kanal om samtliga copyrightbrott inte är lösta efter helgen. Jag kommer inte att avslöja personens namn, för olikt honom vill jag inte skapa en hatkampanj mot honom. PH är kriminell, sådana ska först anmälas och sedan ignoreras.
Han stjäl från oss, SVT, Sveriges Radio och många fler. Jag har lagen på min sida och jag kommer kämpa för min heder och framför allt upphovsrätt så länge det behövs. Om du fått inbrott och fått dina saker stulna, hade du varit lika oberörd då? För det är vad PH är. En simpel tjuv som skor sig på andras material. Tjuvar som bryter mot lagen ska sättas dit hårt och skoningslöst. Samma sak som om någon stjäl din bil. Då blir du säkert arg och polisanmäler. Om man stjäl från en butik är det olagligt oavsett om man planerar att tjäna pengar på stölden eller inte. Till slut måste man sätta ner foten. Förtal och brottslig verksamhet kan aldrig accepteras. Vad YouTube anser är mig likgiltigt. Det var bara den snabbaste vägen att få bort skiten. Personen kommer att få ett fint krav på skadestånd efter att ha dragit ärendet för advokat idag. Det är vidrigt att bryta mot lagen, och det enda som gör det värre är att göra det för att smutskasta andra. Förresten, du står verkligen på barrikaderna för den här virpannan. Jag orkar inte ta den här diskussionen med det också. Låt oss bara konstatera att polisen och Google/YouTube instämmer i att han kränkt vår upphovsrätt i minst 3 videos, som nu är bortplockade av YouTube. Förtalet tror jag inte vi behöver gå in på, va? När det gäller den sista delen behöver verkligen alla ta med sig detta till konferensen eller vandringen och fråga deltagarna där vad de tycker om poddens grepp mot en enkel YouTuber. Eller som en fantastisk Niklas tydliggjorde i forum som jag inte har möjlighet att kommentera i längre. Förtal är det när någon utpekar någon så som brottslig eller klandervärd i sitt levnadssätt eller eljest lämnar uppgift som är ägnad att utsätta denne för andras missaktning. Om du startar en tråd där du berättar om att du har fått en hatkampanj emot dig är det inte förtal. När du väl börjar skriva att PH tar stora delar av din podd börjar det närma sig förtal. När du sedan drar iväg med att han är kriminell och tjuv och om syftet med inlägget är att alla ska läsa och tycka att han är dum i huvudet är det förtal. Det kvittar om du anser att det är sant. Förtal är det om du skriver saker om PH i syfte att andra ska tycka illa om honom. Att PH tar stora delar av din podd, att han endast gör det för pengarnas skull, att han åker snålskjuts på din podd, att han är kriminell och tjuv. Allt det du skriver tangerar gränsen för förtal, alltså även om du tycker att det är sant. Du kan dock vara lugn. PH lär inte bry sig om det. Lägg där till hur podden själva tagit material från min video och till och med använt Statsradion som megafon för 1 år sedan, för att redan då måla ut mig som hotfull, bara för att jag antytt att vem som helst skulle kunna avslöja mörkläggarna på en öppen gata i Stockholm. Fundera på om podden har använt mitt materialet, lojalt syfte, eller ens frågat om lov. Det har såklart inte heller Statsradion gjort. Hur blir alla dessa granskningar och utredningar, inte, väldigt avslöjande för vad som pågår, och hur omfattande mörkläggningen är? Det är när man utmanar, som gropen grävs djupare och då börjar de omkring ramla ner också. Självklart är allt detta hårda ord och inte okej, någonstans. Många andra kan säkert själva känna igen sig i det de utsatts för i olika forum, när de intresserat velat dela med sig och försökt samarbeta om detaljer i fallet. Det är alltså på den här nivån som mörkläggningen fortsatt de senaste åren. Smutsigt, nedvärderande, fult, personangrepp, uppmaningar om att söka läkarvård och hot. Helt i linje med vad Palmeskenutredningen har utsatt alla vittnen för genom åren. Mönstret är tydligt. Reaktionerna är mycket avslöjande. Vad tror ni de egentliga anledningarna till att avslöjanden på denna kanal helt ignoreras och att man stängs av från forum som Palmerummet, Flashback, Gunnar Walls blogg, när man försöker avslöja mörkläggningen? Varför sådant motstånd mot en person som har några 100 visningar per avsnitt och många konkreta och sakliga avslöjanden som de alla helt vägrar befatta sig med under flera år?
Min kanal som genomskinligt bara har fördubblat prenumeranterna från 415 stycken till 838 på snart ett år, trots att alla andra kanaler i ämnet skenat iväg oförtjänt mycket. Vem som helst som hade haft den pinsamma utvecklingen på sin kanal hade lagt av för länge sedan om man inte visste och förstod vad som händer. Men det är den totala tystnaden och ignoransen och avsaknaden av sakliga, konkreta och verkliga diskussioner kring Palmemordet som behandlas i alla forum som är avslöjande för att de flesta förstår att sanningen nu finns framme. Det är bara samma pinsamma lilla gäng mörkläggare som fortfarande spekulerar kring detaljer och gissningar och rykten och försöker samlas på en konferens en gång per år för att ryggdunka varandra, att fortsätta med de pinsamma charaderna och påhoppen på de oskyldigt indragna vittnena i denna härva. Och sist men inte minst, får ni en möjlighet, så ta en granskande djup blick in i ögonen på programledaren i podden och se vad som verkligen finns där. Efter vad han utsatte Palmemordets odiskutabla, mycket trovärdiga hjältinna för, inte bara en gång, går aldrig att bara vifta bort. Att framställa Anna Hage som girig, bekräftelsesökande, psykiskt labil och antyda att hon hittat på historien om militärbesöket som verkligen skrämde henne kan bara någon speciell person göra efter allt vad hon redan varit med om. När sedan förnedringen fortsätter genom att lyfta upp den uppenbart fiktiva historien om ynglingen som i princip anklagar Anna Hage för att ha ljugit under det i domstol, när någon annan långt bort skulle varit först framme vid den skadade statsministern, spräcker alla gränser för medmänsklighet och respekt. Så till den grad att Anna Hage själv vill stänga ner sidan där hon får uppskattningar för boken. Det är just denna programledaren har ägnat sig åt, mot en så godhjärtad person med rättspatos som Anna Hage, har absolut ingenting med en mörkläggning att göra. Att mörklägga kan vara att ignorera viktig information och lyfta fram irrelevanta skitsaker. Det här vittnar om att helt andra mörka krafter är inblandade som innebär sådana fruktansvärda övertramp mot Anna. De som ställer upp bakom detta beteende och agerande är lika inblandade. Granska gärna dessa personer också och se om de fortfarande ställer sig bakom och se om de mörka krafterna visar sig där också. Men försök att göra som jag, trycks inte ner av det, utan inse hur nära sanningen man faktiskt är när det blir dessa reaktioner av mörkläggarna. Hitta drivkraften i det istället och engagera dig. Det handlar i slutändan om att rädda vårt älskade land från ett bedraget och lögnaktigt fördärv som pågått alldeles för länge nu. Så spara allt som skrivs och visas runt årsdagen. Det kommer att kunna användas emot personerna och med det sedan. Reflektera själva kritiskt över vad som inte sägs och skrivs, men som det borde handla om. Så, på söndag, när mörkläggarna sitter och ryggdunkar varandra på sin kick-off, så kommer ni andra få den sista stora avgörande pusselbiten bakom mörkläggningen av Palmemordet. Ni kommer bli glada att ni inte har betalat för er egen hjärntvätt och kommer förstå hur det mesta hänger ihop.